Hej, jag heter Thomas Lenneryd. Jag tänkte här tipsa dig om hur du kan göra en fin makeup till vardag eller när som helst. Det är alltid bäst att börja med ett helt rent ansikte. Är huden skrovlig så kan du polera den med mild peeling. Återfukta efteråt. Och glöm inte balsam till läpparna. Om ögonbrynen behövs ansas, gör det redan nu. Böj fransarna med flera små tag istället för ett enda, så slipper du ett veck på fransen. En primer gör huden jämn, slät och likadan överallt. Efteråt blir det både snyggare och snabbare att lägga foundation. Gör som proffsen. Utgå från halsen när du väljer din foundationfärg. Den som liknar halsen mest, mittennyansen, utan tvekan. Använd foundation svamp vid appliceringen. Det tycker jag är smidigast. Rikta blicken uppåt så spänns huden. Alltså, först primer, sedan foundation. Du får lov att blanda två nyanser. Återanvänd makeup-svampen och en minipensel så får du precision. Nu är det dags för puder. Klappa in och pensla av. Starta från kindens högsta punkt. Använd cirkelrörelser. Det är glöd. Lägg först ett skyddsskikt av löst puder under ögat. Det samlar upp nedfall och skuggsmul. Krämskugga funkar som primer fast för ögonlocken och gör allting snyggare. Fingertoppen är ett bra och gratis verktyg, men under ögat är en bomullspinne ännu bättre. Matchande puderskugga ovanpå, det är djup och lyster. Smyg ner pennlinjen i själva fransbasen så får du en omärklig blickförstärkning. Använd borstens bredsida vid fransbasen. Toppen vid franstoppen, så får du separation och kontrollera mängden produkt. Fyll ut brynen med matt skugga, eller penna, eller både och. Samma färg på kinder och läppar, det är vardagselegant. Färdigt!